Hej och välkomna till vårt avsnitt Alex tipsar med mig Alexander Bergström. I detta avsnitt tänkte jag tipsa om Eva och Adam TV-serien. Eva och Adam är en serie om ungdomar som går i skolan som handlar om just Eva, spelas av Ellen Fjärstad och Adam spelas av Carl Robert Holmert Corell. Serien handlar väldigt mycket om hur det är att gå i skolan och skapar av Gatton och Johan Unge, som även skapade livet enligt rosa, som vi kommer att prata om i ett avsnitt längre fram. Eva och Adam är två unga personer som går i samma klass. de är ny i klassen och blir förtjust Eva direkt. Det är en väldigt konstig relation i början, för Adam är kär i Eva. Eva är kär i Adam, men hon tror att hon kanske är kär i en annan kille som är äldre och går i en annan klass. I den här serien får vi bland annat följa Adam och Evas gång, hur jag går från skolan och privatlivet också. Vi har många duktiga skådespelare, även Jerka, som han kallas, Erik Johansson. Så spelar Tobbe som Evas storebror. Som är riktigt korkad tycker jag personligen, men han är den bästa skådespelaren. Han och Eva har ingen bra relation. De är ganska elaka mot varandra. Men Eva tar det med en klackspark. Adam och Tobbe lär känna varandra i säsong två. För det lär det är på en resa. Och Adam är ganska bra vän med Tobbe. Men Eva tycker inte det är bra eftersom Eva inte gillar Tobbe. Eva och Adams relation i första säsongen är väldigt upp och ner. Det är båda några väldigt bra scener och några väldigt dåliga scener. Det är faktiskt slut att bli ihop igen. Jag tycker att den här scenen är väldigt bra och det händer väldigt mycket intressant i serien. Sedan gillar Alexander som spelas av Pablo Martinez som också är jätteduktig skådis. Han är skittokig och väldigt kär i en tjej som heter Linda som inte är ett dugg intresserad av honom. Men han försöker alltid få Linda att gilla honom för att han har varit kär i Linda. Ja, jag vet inte hur länge. Säkert sedan du började i skolan. Evas kompis Annika är kär i Alexander. Men Alexander är ju kär i Linda, så det blir lite konstigt där. I säsong två däremot så börjar Alexander och Annika gilla varandra. Men sen kommer en kille som heter Jeremy och förstör allt mellan Alexander och Annika. Jag har alltid ogillat Jeremy, för han får Annika att bli kär i honom, När hon och Alexander hade något på gång. Jag vet att många som har sett serien tycker att den är jättebra, jag är en av dem som älskar serien. Jag har sett den säkert hundra gånger. Jag tycker den är väldigt bra. Jag är ett fan av Eva och serien och förstår inte hur folk kan ogilla den. Serien är uppdelad i två säsonger med 16 avsnitt. Avsnitt 1-8 till är lite tråkiga för man förstår ganska fort vad som ska hända. I säsong 2, alltså avsnitt 9-16, till är det lite mer spännande för då vet man inte riktigt vad som händer. Säsong 2 är lite annorlunda från 1. För säsong 2 hänger Alexander med lite andra killar i klassen än vad han gjorde i säsong ett. I säsong 1 börjar han och Adam spela fotboll i ett lag. Alexander och Adam ska spela kuppfinal, men Alexander sviker dem och går på bio istället för att gå på matchen. Jag tänker se vad resultatet blir för det får ni se själva i serien. Jag kan säga att det blir en katastrof. säsong 1 är jag åtta av 10, och säsong 2 är jag nio av tio. Det var allt för den här gången. Talk for me.